berätta lite om tandkrämen, vad som är i Sigge och Gusten. Ja, vi har diskmedel i. Mm. Glycerol. Ja. Glycerol, någonting sånt. Vad är det med i det? Det är färgämnen. Ja, det sa du först. Ja, och färgämnen. Färgämnen. Och fischmaskrän. Ja. Och sen och lite minttabletter. Klartabletter. Och sen den stora hallonbytten då. Där har vi klittat. Mm. Som är mokta. Precis, de här sakerna är en vanlig tandkräm. Har ni fått till en bra tandkräm då? Och ser hur de ser ut då? Är ni nöjda med den? Nej. Ja, men den ser inte så dum ut. Har du smakat på den? Jo, men den ser jättebra ut. Den ser riktigt giftig ut av botten av gröna. Och den ser också jättebra. Ni får testa dem och se om ni är nöjda med dem. Ja. Nej, bara smaka på. Det är inget farligt. Jag tog lite. Det märker du. Då smakar det så. Det är inget farligt. Kanske så smakar en kompis annars.